God morgon alla underbara människor. Välkomna till det verkliga livet och loggläden. Idag så är det regnigt och blött som vanligt. Här. Ja. Och det är min och min frus förlovningsdag. Tyvärr så är hon borta lite nu här. Kommer hem i eftermiddag så vi hinner inte fira det så mycket, men jag tänkte jag skulle göra någonting, göra mat eller så här, köpa blommor och sådana grejer. Ni vet, det är sedvanliga man gör. Och sen så var vi borta lite här igår och Maja har gjort i ordning här lite, så att det har blivit faktiskt köksbänken är borta. Och det har jag velat länge. Faktiskt bli av med den och få bordet på det här sättet istället. Ni som har hängt med en tag vet ju hur det ser ut där innan liksom det. Ett litet problem bara, vi hade lagt ett golv där under, sådana här förpackningar som nu är nere i källaren, så de måste upp här igen innan våra fyrfotade vänner där nere förstör dem och sådana grejer. Men jag vet inte vad jag ska lägga dem, men det kommer jag nog på. Men också en annan sak. Jonathan fick ett paket under veckan här. Och det är, tack så mycket den som skickade det, alltså det är helt otroligt, han blev jätteglad. Så nu kommer en video på när jag filmar den när han öppnar den. Så här kommer den, håll till godo, vi syns snart, häng med. Så, jag har fått ett paket här i lådan till mig men till Jonis. Och Jonathan får öppna det då. Vi ser vad det är. Oj, oj, oj. Vad står det då? Stort grattis på 10-årsdagen. Önskar några av dina fans. Allt godis är till dig, Jonis. Oj, oj, oj. Kolla här vad mycket grejer. Ferrari-bilar och det kan vi ösa Jonis här, massa godis här. Oj, jag vet inte vad det är. Det är någon disco. Discoboll. Godis. Oho. Ja. Och mer godis. Och kexchoklad. Och Pringles. Pringles. Paprika. Och mer, ja. Och mer, vad är detta? Jag vet inte vad. Brain Blaster är det. Brain Blaster. Det är nog, de är säkert sura, Jonis. Ja. Ja, vad säger man? Tack. Tack så mycket. Vad är det? Ja, Mentos. De gillar du. Ja. Så får du ha det här. Oh, en till. Vad är det här? Massa godis här, Jonis. Och ketchup. Ketchup? Nej, det är nog inte ketchup. Nej. Jag vet inte, det är någon godis det med. Det var bara massa godis. Asså? Ja, förutom en grej var inte godis. Ja, det här. Så fick han ett kort med. Fans. Vilka fans? De gillar dig, Jonas. Är det från TikTok eller? Use drop blasters. Coolt. Det är roligt, va? Den här känner jag dock igen. Det gör inte jag. Klara köpte en sån här. Gjorde du det? Mm. Någon gång skulle jag ge till julklappsspelet. Partyboll USB. Nej, det kunde vara Klara. Bowl disk USB. Ja, det var Klara. Det var, bara, det var godis. Och så stod det. Här är kortet. Har jag fans på TikTok eller? Eller va? Pappa, allt godis är till dig, Jonis. Är till Jonis. Väldigt understruket allt också. Ja, precis. Men det är ju jättemycket. Ja, ät upp allt på en gång, Jonis. Vad är det för laddare? Nej, men det är någon discoboll grej, USB. Mm. Det är lite roligt. Ja, spännande. Ja, ännu en gång. Ännu mer godis. Ja, jag fick i alla fall Pringles. Ja.
Det är gott. Men vem är det som... Nej, det vet vi inte. Jag kan ta den. Nej, det är, det är Jonathans godis alltihopa. Ja, nej, jag ska checka upp allt. Nej, jag får portionera ut det under året här nu. Smart snacks. Ja, det kan vara bra nu när du börjar skola. Smart snacks, att du blir smart. Ja, ja, vem det var en som skickade det vet jag inte. Men tack så mycket, jag blev jätteglad för det. Det var roligt. Han får äta godis nu ett tag. Hoppas han bjuder, naturligtvis. Ja, vad tyckte ni om det? Som igen, tack så mycket för han som skickade. Jag vet inte vem det är, men det var kul. Tänkte jag skulle göra lite mat här också. Jag gjorde ju en underbar lunch här med korv. Ja, det är så det får bli lite så här. Men jag tänkte göra... Nu har vi kassa här lite. Och så har vi lite grädde där. Så kastnäll i ugn med lite ananas. Chilisås behöver vi då. Har vi någon chilisås? Ser ni någon chilisås här inne? Ser ni någonting här inne? Det går liksom inte. Det går inte att uttyda vad som finns här. Ketchup finns det. Nej, ingen chilisås. Får jag köpa en chilisås med. Och då ska vi se om jag hittar den här extra heta chilisåsen, tror jag. Så, jag får göra en ordning och åka bort till Konsum då. Det är det enda rätta faktiskt. Jag funderar på att göra en video lite bakom scenerna. Man inte filmar här. Det betyder, men jag tänkte att det betyder att jag sitter mest där. I alla fall idag. Jag är lite seg och trött. Så då har det blivit det. Så att. Ja. Det blir inte sån action då alltså. Men. Nej, jag får göra det i ordning. Så sticker vi bort till Konsum och handlar. Gå ut i den varma sommarvärmen. Och... Att ni åker iväg när det blir sommarvärme. Ja. Ja, där är. Där är den, ja. Just det, kökssoffan. Ja, den här handlar det där. Ja. Vi kan göra en lista på vad jag ska köpa, så att jag inte glömmer. Ja, ja, jag ställer mig nära där så Maja ska komma förbi med boppen på den. Nej! Ska vi se vad vi ska shoppa då. Jag har en kungkorg på det här stället. Lägger du bilnäckan här? Ja, vad var det du skulle ha då? Nej, mina digestivkexer då. Skräp? Va? Kostar de 30 spänn nu? Shit. Det är de gjort. Åh, vad gott. Nej, det var bara de äckliga kvar. Synd. Nej. Då ska vi se. Benny är det typ för 74. Nej, tack. Varför blir det så svettiga glasrutor? Ska vi se. Glass flerpack 2 för 79. Det gäller inte salmiki antar jag. Men vi tar 88 av Noggi då. Det blir bra. Vi får lite efter ett dag 4 då när det är bröllopsdag, tänkte jag säga, men det är det inte. Det är förlovningsdag. Så. Stänger vi. Va? Du har skrivit en. Ja, om jag inte... Om jag inte skriver en lapp så glömmer jag hälften. Man skriver inte mobilen. Nej. Men det brukar finnas en som är lite extra het. Osöta, nej det går vi inte på. Men är det Heinz också eller? Den osötare. Vad är det? Den nu. Den extra heta. Nej, jag vet inte. Jag kommer inte. Jag tror det är Coops egna. En kryddstarkare ketchup med chili? Nej.
Vi tar den vanliga då. Så, då har vi tagit det. Då blir min lapp av. Där var den. Ris. Vad är riset? Men de har ju flyttat allting, man hittar ingenting. Nej, det är det han köper. Ja, jag förstår att mamma inte köper den. Hur mycket ris blir det då? Tio minuter, 4 gånger 125 gram. Det borde ha räcka eller? Det ser väldigt lite ut. Ja, för jag tänkte att det är men det här då? Nej. Ingen dosering av vatten och rys. Så då har vi allt vi behöver. Även Pepsi Max. Ja, vad skulle du ha nu då? Jag ska ha blommor med. Det här blir inte billigt. Då har man ostkaka, potatisgratäng. Ja, det är väl för de som ska ut och bada kanske. Jag kan ställa det där så länge så kan du välja godis. Då ska vi se. Förlovningsdag. Blommor kanske. Ja. I pack 70 spänn, ja. Det tar vi. Ja, efter att ha kommit hem igen så har vi lagt upp kasslen. Annan skiva emellan. Och så ingen annans till sista, för det är inte alla som gillar ananas. Utan den här saken. Gillar du ananas, Nalis? Gillar du det? Gillar du ananas? Och Nima med kanske? Då ska vi se. Ja, det blir lite snask med. Ja. Man får 4. Men nu ska vi se det här ankelbensriset. Det här ser inte mycket ut för att räcka till 2 personer, men jag vet inte, det är väl icke-hungriga personer kanske. Vi får nog koka lite grönsaker till mig kanske. Vad kan man ha för grönsaker? Emma, vad ska man ha för grönsaker till det här? Nej, varma kanske. Eller ska vi bara skiva upp massa gurka faktiskt? Annars blir den dålig. Mamma kanske har några tomater där ute som är mogna också. Kolla vad fina blommorna blir jag köpt till henne. Titta vad fint. En sann romantiker är jag. Oj, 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 oj. Ja, då ska vi blanda ihop det här chilisåsen och det. Då får vi ha något bra att blanda i. Jag tror vi ska ta en plastburke faktiskt. Det är nog bäst. Här står det matvaror. Oj, jasminris. Säg inte till frugan. Det kan vara kul att testa lite nya grejer ibland. Inte bara göra samma sak. Ja, då får man ta ut hela apparaten här för att komma åt det. Ändå är det nog bra. Så. Jag har aldrig kokat sånt här dess förut i bag-in-box eller bag... Nej. Bag-in-box. Det är ju faktiskt vin. Det ser bra ut. Den är nog snart färg. Ja. Vad är det ni ser på? Spännande. Nu ska vi se hur snart färdigt det är. Vi äter lite. Så här efter middag måste man ju gå av sig grädden i såsen helt enkelt. Speciellt nu när solen tittar fram. Ja. Men Mattias sa att det här trädet vi har här börjar kollapsa. Kolla vad högt gräs det är nu. Vi behöver verkligen klippa här alltså.
se vad jag hinner göra imorgon. Kom. Kolla. Oj, oj, oj. Har vi tur så inte alla maskätna. Det är jättemycket frukt i år. Maskätet. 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 Tragiskt är det. Så mycket frukt. Det var inte maskätet. Mm. Det börjar bli god. Men jag hörste äpplen. Mm. Ut som jag. Så här är Gisses, kolla här. Det är rena djungeln här ju. Ah, trädet är inte färdigt än. Veden är inte upphuggen. Jag har inte gjort någonting nästan man har jobbat. Kolla våra utemöbel här. Nej. Helt. En utemöbel som inte tål sol. Känns konstigt nog så inte den eller den går sönder. Och här har vi salladen tar sig faktiskt igen här. Och rädisor som har blivit väldigt långa. Men, men. Svårt att tro att jag har rensat ut här i våras. Faktiskt. Jag behöver desperat klippa gräset här alltså. Här är ju jättemånga tomater här med. Men det är som vanligt de är lite röda. Ja. Eller så beror det på att den här lampan som lyser där uppe inte har varit framme på ett tag här. Den har bara regnat. Det är därför det ser ut som en djungel här just nu. Så det blir lite trädgårdsarbete snart. Får åtminstone klippa gräsen. Jag kan hoppas att det är någon familj som är ledig imorgon, men det är de ju inte. Kanske Mattias. Jag ser här, den här var ganska full nu faktiskt. Igen. Oj, oj. Och så inga plastflaskor där i. Så vi öppnar här så sjunker det ner lite grann. Så kan man... Inga plastflaskor här. De här lapparna åker av då. Så går det inte att panta sen, speciellt inte med dricka kvar i. Nej. Jag har inte låst bilen, du tog ju nyckeln. Ja.
konstiga är när man är ute och så promenerar så ser man alla husbilar man går förbi, så tänker man, de är lyckliga. Egentligen vet man ingenting om de familjer som har den husbilen, men man tycker att det ser så härligt ut att vara ute i naturen, eller liksom, inte naturen, men kunna köra vad du vill och bara stanna och bara sova utom vissa rastplatser här i Halland i närheten av oss då, men ändå tråkigt att det är som det är där, men det är att man blir rånad på hus, sådana parkeringsplatser och så, men ni vet ju hur den här videon där jag tittar och kollar en husbil här i Varberg, och det, alltså det är en dröm eller en mardröm, jag vet ju inte det, så jag har inte fått prova än. Det är det som är så konstigt, att jag tror att detta är någon slags husbil eller någon slags frihetsdröm på något sätt, men egentligen vet jag inte ett skit. Jag vet ingenting. Det är det som är det konstiga med det här. Så jag försöker satsa på att till nästa sommar få prova på att resa lite med husbil. Kanske hyra en vecka eller någonting. Så vi får hoppas på det. Och att jag kan få känna på det. Jag skulle egentligen i juni nu, nästa år då, åka ner till Frankrike och Normandie för att se på 80-årsfirandet av dagen D under andra världskriget. Ni som inte vet vad det är, ni får söka på Google på dagen D den 6 juni 1944. Så kommer ni snabbt inse vad det är för någonting. Alltså man kan inte säga att andra världskriget ligger med varmt om hjärtat, men det intresse har varit med ett intresse sedan jag var en väldigt liten grabb i kortbyxor. Så att när jag satt i sandlådan lekte med plastsoldater och läste allting om andra världskriget. Jag har varit intresserad av det hela mitt liv. Och som ni ser, jag har gjort några videos där jag har varit bunkervandring i Helsingborg. Vi har sett bunkrar i Danmark. Vi har sett några befästningar och så. Alltså befästningar överhuvudtaget. Det kan vara gamla slott eller liksom gamla fästningar och sådana grejer. Det gillar jag att se på. Så därför har min fru har lånat en bok på biblioteket om andra världskrigets spår här i Sverige. Så man kan titta från om man säger Halland, Västra Götaland, alltså kommun för kommun och allting sånt där. Och det ligger faktiskt en engelsk flygare begravd här ganska nära på en kyrkogård. Det är väl ingen bunker direkt, men det är ändå intressant att se att historiens vingslag har även kommit hit till Halland. Men som sagt var, jag skulle vilja stå på stranden i Normandie och känna det. Och jag har sagt till min fru, om du någonsin vill se mig gråta riktigt mycket, eller gråta av lycka egentligen, eller av, av att jag är glad att få göra det, så ska jag åka på den engelska flyguppvisningen som de har en gång om året, där de visar upp alla dessa gamla plan. Jag tycker de är så fascinerande, jag vet inte varför. Jag vet, jag gillar knäpp eller någonting, men det är mitt intresse. Jag menar, vi har ju varit på den där bilutställningen neråt Slöinge där, som jag också filmade förra sommaren. Där hade de ju en Junkers Ju-88, tror jag det var, från andra världskriget, tysk transportplan. Det är helt fantastiskt i detta. Men nu säger vi tack för idag. Hoppas ni har haft det bra och vi syns i nästa video. Varje sekund är en chans att ändra allt. Och tjingling badring. Hej då!